Då var det dags för bara nyheter igen. Jag hoppas att ni har haft en fin helg. Kanske har ni varit ute i snön. Några som har varit ute i snön, ja, för dem blev det ett dyrt nöje. 110 000 kronor i böter för snöbollskrig. Det kommer vi att prata om. Vi kommer också att prata om Myanmars ledare som fördes bort i gryningen. Militär har tagit över landet nu. Och forskarna är oroliga. Hundratals gråvalar hittats döda. Det är mycket mer i programmet, men vi börjar med snöbollskriget. Ja, vi börjar i Leeds, alltså Storbritannien, där 200 personer samlats för snöbollskrig förra veckan. Och det skulle de inte ha gjort. Som bekant så är det ju lockdown i landet och det gick emot flera restriktioner. Två män döms därför till böter på motsvarande över 110 000 kronor för att arrangera snöbollskriget. Bara i år så har 42 000 böter delats ut i Storbritannien till personer som alltså brutit mot coronarestriktionerna. 80% av dem är personer som är mellan 18 och 39 år gamla, det rapporterar BBC. Vidare till Sverige. I minst 9 av Sveriges regioner så förekommer det misstänkt fusk och felprioriteringar när det kommer till vaccineringen mot covid-19, det rapporterar TV4-nyheterna. I Eskilstuna kommun så har det kommit fram att chefer inom äldreomsorgen i förra veckan gett vaccin till sina anhöriga före personalen. Det är väldigt osolidariskt. Man blir upprörd över att vissa tar sig friheter på andra människors bekostnad. Det säger inrikesminister Mikael Damberg till TV4. Idag har världens blickar riktats mot Myanmar. I gryningen så greps flera av landets regeringsmedlemmar, inklusive president Win Myint och ledaren Aung San Suu Kyi, och fördes bort av militär. Statskuppen är ett svar på det påstådda valfusket, menar militären som styrde landet för 10 år sedan. Regeringspartiet NLD vann med 80% av rösterna under valet i höstas, men enligt valkommissionen och andra internationella valobservatörer så har det inte varit något valfusk. Precis innan bortförandet så hann ledaren Suu Kyi meddela folket via Facebook att gå ut i protest mot kuppen. Efter det så stängdes mobilnät och internet ner, det rapporterar Reuters. Militären har nu utlyst undantagstillstånd i ett år för att sedan anordna ett nytt demokratiskt val. Enligt vittnen så har militärfordon och soldater patrullerat gatorna idag, rapporterar SVT. I grannlandet Thailand så har studenter samlats för att protestera mot det som hänt och FN samt flera länder fördömer utvecklingen. Vita husets talesperson Jen Psaki säger i ett uttalande att USA kommer agera mot de ansvariga, det rapporterar AFP. Har ni testat spela paddel någon gång? Ja, det är en sport som har blivit allt mer populär och inte sällan så kan det vara svårt att få tid i hallarna om man inte är ute i god tid. Men nu så visar det sig att människor utnyttjar detta faktum för att tjäna pengar på folk som vill spela paddel. Det är genom bottar på nätet som bokar paddeltider som sen säljs vidare i Facebookgrupper och stängda trådar, det rapporterar Sveriges Radio. Det här har gjort att det till och med är svårt att hitta en paddeltid även vid midnatt, det säger Helena Joelsson från bokningsplattformen Matchy till radion. De ser nu också över om man kan stoppa detta, både tekniskt men också juridiskt. Svenska SCB lovar värna om miljön och säger sig inte låna ut pengar till ny kolkraft. Men nu så har Kalla fakta avslöjat att SCB inte håller vad de lovar, snarare tvärtom. Bland annat så har de lånat ut flera miljarder till tyska energibolaget Uniper som pekats ut som en av Europas största utsläppare av koldioxid. Däribland ett nytt kolkraftverk i Tyskland som invigdes i somras och som uppskattas komma öka landets koldioxidutsläpp med 40 miljoner ton. Siffrorna på lånbeloppet har man fått ifrån en finansdatabas via bolaget Profundo, men SCBs vd Johan Torjeby vill inte bekräfta uppgifterna i programmet med respekt mot kunden. SCB är inte ensamma om att låna ut pengar till fossila energiföretag, men just den här typen av lån hittar man inte längre hos de andra bankerna, det säger i alla fall Jakob Körning från Fair Finance i programmet. Avslutningsvis så ska vi berätta att sedan 2019 så är ovanligt många gråvalar dött i Stilla havet utanför Nordamerika, det rapporterar CBS News. Hittills så har 384 döda gråvalar hittats och hur många ytterligare som dött är inte känt. Deras tillstånd beskrivs som extremt dåligt. I en ny studie från Århus universitet misstänker forskarna att massdöden kan bero på brist på mat. Och det som sticker ut är att både unga och vuxna valar är avmagrade. Forskare Fredrik Christiansen säger till nyhetssajten Gizmodo att så här stor valdöd ofta går att knyta till mänsklig aktivitet, som exempelvis oljeutsläpp. Och med det hör ni, så tackar vi så jättemycket för att ni har kollat på Bara Nyheter ikväll. Vi är tillbaka igen här imorgon som vanligt. Ta och titta då också.